är tiden? Och tiden är en slags känsla och illustration av hur det känns inombords medan klockan tickar på obönhörligen. Det här tror jag många kan relatera till olika faser i livet, bland annat när man får barn till exempel, så känns det som att tiden går snabbare. Men för mig handlar det absolut främst om den kamp jag bedriver, att jag känns som att tiden rinner iväg utan att jag lyckas med att få de rättigheterna som jag behöver ha uppfyllda.